3306 Hur mycket längre är vägen från A till C om man går via B istället för att ta närmaste vägen? Ja, jag är säker att ni har gjort det här många gånger. Så om vi tar AC först nu då. AB plus BC Vi tar den först. Så 175 AB, A B. Oh, precis. Där är det med 100 då har vi 275 meter. Men om man går AC upphöjt till två är lika med 175 upphöjt till två och där är med 100 upphöjt till två. Tar vi ruten ur av båda som jag har sagt innan så att AC direkt alltså är, och jag kan ta här, 175 i kvadrat och därmed 100 i kvadrat så får jag 202, få, ser vi. Cirka 202 meter. Så tar man 275 minus 202 är lika med 73 meter. Vill man använda 200 så har vi 75 meter då. Det beror på om ni vill, om er lärare kanske vill omvandla den till närmaste äh, ental. Eller tiotal menade jag. Så kanske det det är okej att är 200 istället, så det är 75. Men det är ganska exakt den som jag gör, 202.